when you are diving in Baltic Sea, and the water is so warm and you can't see even your fingers. And after 10 meters, water is cold and clear, and there it is, a wreck is lying on the bottom. Ja, men det finns ju tusentals spännande objekt på Östersjöns botten. Tusentals skeppsvrak och andra objekt. Östersjön. Ett av världens mest trafikerade hav. 85 miljoner människor bor idag runt havet. Men vad vet vi egentligen om människorna som levt här förr? Det är ett ganska litet hav, och det har varit otroligt stor mänsklig aktivitet helt sedan istiden. Och stater och samfund har blivit byggt upp och byggt ned. Det har varit migrationer, handel, fiske, krig, och allt detta har satt spår. Spåren finns spridda över Östersjöns botten. Det finns tusentals vrak som berättar om strider och oväder. Men också om en annan tid och om människor som levt vid och färdats över Östersjön under 12 000 år. Ja, vi kan följa kulturutvecklingen under vatten under en lång tid. Det är från de sjunkna boplatserna i söder till vrakarna uppe i norr. Vi har ju världens mest fantastiska och mest välbevarade stenalderboplatser som är 6, 7, 8, 9000 år gamla. För några år sedan så gravde jag i danske farvann. Och plötsligt så dukket det upp en perfekt bevart fiskeruse, en fiskefälle med nydliga tillskårna grenar som var bundna samman av plantefiber. Och det såg ut som de var laget igår, men den var faktiskt 6000 år gammal. Och det är bara några få steder i världen det går an att finna sånt, och Östersjön är antagligen det bästa stället av det. De senaste 80 åren har en stor mängd vrak och andra fynd upptäckts och undersökts. Nyligen hittade marinarkeologer från Statens maritima och transporthistoriska museer ett välbevarat vrak från medeltiden i Stockholms skärgård. Skeppet påminner om en kogg. Ett handelsfartyg som tyska Hansan under hela 500 år trafikerade Östersjön med. Idag står vraket delvis täckt av lera. Men man tror att det kanske har sin last bevarad. It's quite amazing that we have the historical records but also the huge amount of archaeological data in the sea bottom preserved. Ett annat välbevarat vrak är regalskeppet Svärdet. Hon sjönk 1676 i en strid mot den dansk-holländska flottan utanför Öland. Bara ett fåtal av den 650 man starka besättningen överlevde. Fortfarande går det att se kanonhålen efter striden. Att det är det som är speciellt med Östersjön, nästan helt unikt i världen med några få undantag, det är ju bevaringsförhållanden i Östersjön. Alltså vi har på grund av det framförallt för det bräckta vattnet, men också för kylan och mörkret i Östersjön, så har vi helt unika bevaringsförhållanden när det gäller gamla saker och framförallt skeppsvrak på Östersjönbotten. Men det finns även sentida vrak på Östersjöns botten. Ett av dem är det tyska kryssningsfartyget Wilhelm Gustloff, som en iskall januarinatt i slutet av andra världskriget får i uppdrag att evakuera människor från Polen till Tyskland. Skeppet upptäcks och blir beskjutet av ryska torpeder. Wilhelm Gustloff tar med sig nära 10 000 människor i djupet, främst kvinnor, barn och äldre. We have to think that this cultural heritage belongs to us all as Europeans or as inhabitants around the Baltic Sea, and we all have to protect these cultural heritage. We should start to discuss how shall we to protect it according to the marine industries like wind farms, sea traffic, marine traffics, fisheries and things like that. So that's also discussion about the way of protection. Trots hoten så mår vraken ändå bäst av att lämnas kvar på havets botten. Därför vill nu Statens maritima och transporthistoriska museer ge besökaren ett titthål ned till det sjunkna kulturarvet. Ett nytt museum
planeras att öppnas år 2020 på Djurgården i Stockholm. Besökarna ska med hjälp av föremål och ny teknik få en djupdykning till Östersjöns hemligheter. The Baltic Sea has always been a multicultural area, space, and a joint effort is needed to implement this idea of this museum. Havet är ju de facto ganska litet. Så det går utmärkt att ta Östersjön som utgångspunkt för ett marinarkeologiskt museum. We actually could call the Baltic as a huge underwater museum because the conditions here in the northern Baltic are so unique. Alltså marinarkeologi har ju en förmåga att locka intresse. Om man jämför med kanske annan historieforskning och annan arkeologi så finns det en viss dragningskraft i det här med vattnet och det här lite mystiska, att man dyker tillbaks ner i historien. Och historia och arkeologi handlar ju egentligen om oss själva, alltså vilka vi själva är och var vi kommer ifrån och varför vi har betett oss och beter oss som vi gör idag. Jeg tror, det er sådan en øjenåbner, en teaser til, vi vil vide noget mere. Most of the people, they are thinking that only Mediterranean or other clean waters could be attractive. But Baltic is also very interesting sea because we have wrecks. Vrak. Wow! Wrak. Wrack. Wrak. Nuskendas laivas. Hylky. Vrak.